Hej allihopa! Som ni ser på titeln så står det övre Felton Susan Price. Och det är nästa berättelse som kommer upp här och nu. Och jag läste igenom berättelsen precis. Försökte spela in den när jag sitter och läser in den. Men det går inte. Jag vet inte om det är tiden som går ut för att kunna spela in den eller vad det är. Men nu har jag läst igenom den, det mesta av det. Och som jag har insett så är den väldigt bra berättelse ändå. Alltså, det handlar om en tjej som kommer för att hämta upp sin bror 1924. Han jobbar ju nere i kolgruva där han håller på med kol och massa annat där nere. Hon kommer och hämtar honom för att hon har blivit ombedd av deras mor att gå ner till marknaden och köpa lite julmat och lite sådana grejer. Och han behöver ju först få sin lön förstås för att kunna göra detta då. Och det går de och hämtar. Och sen så börjar de gå hemåt efter att de har varit på julmarknaden. Och helt plötsligt så stannar de av och börjar gå över ett fält. Därav namnet över fälten. Men den här mannen som de träffar på när de håller på att gå över fälten leder dem bort en bra bit ifrån fälten. Och den här mannen och Jon som brodern heter, hon själv heter Emily. Jon börjar brottas med en kille. Och Emily som står och tittar och håller fast i gåsen som de har köpt för 5 shilling. Borta på marknadsplatsen. Hon ser att det är någonting som inte stämmer med de här människorna som står omkring och tittar på den här brottningsmatchen och inser ganska snabbt att 3 av de personerna som hon känner igen när hon står och tittar omkring är personer som har dött. Så hon ser deras spöken, alltså deras andeväsen. Och det gör henne livrädd. Och undrar, vad ska de nu göra nu när gåsen är borta? Men i alla fall, Jon vill be om en ny match för att kunna vinna tillbaka den. Och som jag har förstått den så slutar den ganska lyckligt ändå. Alltså han vinner ju tillbaka den. Han vinner ju tillbaka den här gåsen. Och de frågar henne sen när Jon har förlorat matchen. Eller vunnit matchen men också förlorat matchen på samma gång. Och då frågar de henne. Alltså en av folkmatcherna frågar henne. Vill du också brottas? Och då säger hon, nej jag kan inte men jag kan lösa gåtor. Och då ger de henne några gåtor. De ger henne 4 gåtor ger de henne. Och sen så vinner hon tillbaka gåsen och de kommer hem med gåsen i armarna. Och Och det som händer sen är att han blir ombedd, alltså Jon, hennes bror, blir ombedd. Så fort de kommer innanför dörren så blir han ombedd av sin mor att in med dig, hoppa upp i badet som är färdigt uppdraget i badkar. Och så blir ren och fin och sen så firar vi jul tillsammans. Och så var sagan slut. Jag hoppas att ni tyckte det har varit kul att följa med den här berättelsen också. Och jag hoppas att vi ses nästa gång till nästa berättelse som kommer ut den 13 oktober. Och det är Skogshuggarens gåta. Och all information om den får ni då. Så till dess, ha det bäst och sov så gott. Hej då!